Är vi live? Okej. Hej och hjärtligt välkomna till denna fantastiska afton. Nu inväntar vi alla stjärnor, men kanske framförallt våra programledare. En stor applåd för dem. Mycket frågetecken om kanske kvällens mest kända grupp, The Kings. Det har varit en del frågetecken där, men ikväll är det inte vilken kväll som helst, utan en kväll vi kanske kommer få svar på alla frågor. En stor applåd för våra stjärnor och tösarna pågorna som är på väg in. Skulle jag kunna ställa någon fråga? Nej. Nej, här, tydligen inte. Ja, och här har vi... DCAC! Ja. Det måste... Hur känns det att vara nominerad ikväll? Vi är egentligen inte nominerade till något. Oj då. Jaha, men det kanske är så att ni har varit nominerade till någonting och kanske till och med vunnit. Nej, tack för påminnelsen. Oops. Nej, jag letar faktiskt efter någon annan. Nej, nu är det jag som ska bli intervjuad. Faktiskt inte. Hon bakom, det är mer intressant faktiskt. Ja, du kan gå vidare. Ja, Laura, skulle jag kunna ställa en fråga? Ja, men bara några. Bara några, jag förstår. Det måste ju vara en otrolig ära och kanske vara nominerad till kvällens mest eftertraktade pris, årets grupp. Hur känns det? Ja, jag har ju gjort det här i så många år nu, så det känns väl mest som att det går på rutin. Ja, jag förstår. Men som jag sa innan så har du blivit nominerad till årets grupp. Men vad jag kan säga bredvid dig så har du ingen grupp vid dig. Vad håller de hus? Ja, man kan ju undra vad de håller på med. Och riktigt, vad fan kattlar de? Det var ju du som gick ifrån oss. Ja, som ni märker så är det en del oklarheter inom The Kings. Och många undrar ju ifall ni verkligen kommer släppa ny musik. Och det är inte bara jag, utan även era fans. Tycker ni inte de förtjänar ett svar nu? Det har så att det har varit en del interna diskussioner. Inga kommentarer. Vad säger Santana om det här? Strong, and I learned how to get along. I thought about things, but I knew he was.
Är ni taggade på årets musikgala? Som ni vet så har vi många, många etablerade artister här med oss ikväll. Men först och främst så vill vi nämna vår insamling för kvällen som kommer att gå till Rädda Barnen. Mer om det kommer senare under kvällen. Vi vill även tacka vår fyra sponsor. En varm applåd! Som tillsammans med er har hjälpt oss göra denna kväll möjlig. Och nu så kanske ni undrar vilka vi är. Jag är då Pernilla Gustafsson. Som ni kanske känner igen från Pernillas hörna och många, många andra kända tv-sändningar. Ja, och för er yngre tittare där hemma så vet ni nog säkert vem jag är. Jag har sett mig på TikTok, Instagram och troligtvis läst min blogg, Celines liv. Inte Celines liv som många andra tror, bara för att jag har en apostrof i mitt namn. Men i alla fall, sen har ni nog säkert sett mitt namn inne i biografen också. Celine Berg, från inget till allt. Men i alla fall... Ja, Celinea, tycker inte dags att ta fram kvällens första vinst. Nämligen årets folkmusik. Jag tänkte precis komma. Tack! Årets folkmusikvinnare är trumvirvel, tack. Fyrvisan med det gröna! Välkomna på scen! In English. It's a great, great honor. David Bye.
You are not a victim. You just scream with part of you. Thank you.
Sister.
Alla tjatar, klagar och ser ner på mig. Det enda jag ville var att bli en av dem. Men nu vet jag inte om det är värt det längre. Det känns som att alla visar upp en fasad där allt är bra och glatt. Jag menar, titta bara på producenten. Han försöker hålla ihop allting och visa sig från sin bästa sida. Men bakom allt det där så faller allt ihop för honom. Allt handlar om status. Den som ser bäst ut, den som tjänar mest pengar och vem som är mest framgångsrik. När det istället borde handla om att hylla någon när någon i sitt team lyckas, försöker man trycka ner dem och se ner på dem in i det sista. För jag menar, vem är egentligen bäst? Vem säger att tjäna mest pengar är det bästa man kan åstadkomma i livet? Eller vem som får skriva mest autografer under en kväll? Är det här vad som krävs för att nå någonstans i den här branschen, så vill jag inte ha det. Trots att det är allt jag någonsin har drömt om. Jag drar! Och nu är det kokta fläsket stekt, vet ni vad? Men gud, vad säger... Men vad snackar du om? Vilket jävla fläsk? Men tyst! Hon är kaputt, bara finito! Jag tror ni har... Nej, vi måste faktiskt vara koncentrerade. Manus, försvinn! Ja, vilken bra låt! Tack för denna fina sång och musik. Och vi går genast vidare. Och vinnaren i årets låt är... Reklam! Önskar du en vilsam höst? Ladda ner vår app för själslig återhämtning, Deep Recovery. Var är ljudnissen? Du, kan du komma med? Nej, lilla pajas. Ursäkta. Du vet hur mycket pengar jag har lagt på den här produktionen och här står du och kallar mig för pajas och ser varken skillnad på mig eller dina anställda. Ja, men du vet, det är lite mycket nu och sådär. Jo tack, alla klarar inte av pressen att jobba inom den här branschen. Nej, stopp. Oj, så fel det kan bli. Jag menar, vem kan missa dig från att vara någon annan än framgångsrik kar i sina bästa dagar? Tro inte att jag glömmer bort det här. Okej. Samling hönsjärn, för nu är det pådröm. Vi har det extremt stressigt. Nu är det viktigt att vi tar oss samman och löser problemet tillsammans, för ingenting är som det ska. Mitt gäng kan hjälpa till i logerna, så du blir dönt färdigt. Du där, du kan gå och fjäska lite för sponsor. Ni får hjälpa programledarna med deras manus. Du ställer mitt kontor och du kan... Fast, vad gör du här? Vadå, jag jobbar ju här. Sen när då? Sen nu. Kan inte ha en massa fans som springer omkring. Vi är mitt uppe i en av Sveriges största tv-sända galor. Det här är en av de största galorna som har anordnats och vi har verkligen inte tid med fler tidsfördröjelser. Aj, det där är mitt öga, inte mina ögonfransar. Stopp, nej! Jag har läppstift på kinden! Ni får gå upp och lösa det här. Be om ursäkt till något för att lösa problemet. Show my
presentera det sista priset för ikväll. Nämligen årets låt! Som ni vet så har vi många fantastiska bidrag och låtar här med oss ikväll. Men nu är det äntligen dags att få reda på vilken låt som har vunnit publikens hjärta. Och vinnaren som tar hem priset för årets låt är Trumbilbel. Tack! En stor applåd för The Kings! Upp på scen! Går du och hämtar henne? Jag vet inte vart hon är. Hon är väl i logen? Nej, jag var sist ute i logen. Hon var släckt och låst. Och jag är musiker och inte barnvakt. Men vad ska vi göra? Divan har ju stupit. Ja, men kan vi inte försöka få tillbaka när då innan de ska börja sjunga igen? Nej, jag vill verkligen inte. Lös problemet bara. Jag har en idé, men du kommer inte tycka om den. Och jag kan inte höra den ensam. Men var är inte ensam? Ja, Celine! Du kan väl sjunga, eller hur? Om jag kan sjunga? Såklart, jag kan sjunga. Skulle du kunna sjunga? Det tror jag först när jag ser det. Jo, jag har en tanke om att du och jag och några andra i teamet kanske ska sjunga den sista låten tillsammans. Jag tror det kan bli riktigt fint. Vad snabbt. Ska du och Siliné gå upp på scenen och sjunga Divans låt? Är du från vettet, människa? Ja, fast har du någon bättre plan? Fast jag vet egentligen inte om det är så bra idé. Jag menar, det är inte dig för publiken vi ser. Och som att ni skulle kunna klara av det. Du är en simpel praktikant. Och du är en nybörjare som är hemma framför TV:n. Nu är jag trött på allt tjat om män ska få synas och höras mest. Jag tänker i alla fall göra det här. Och ni vet att galet kommer bli en flopp om publiken inte får höra deras sista låt. Det får faktiskt vara nog nu. Run away, they say no one will love you.
this is Bruce, this is who.